Jag är punk. Jag har ingenstans att vara. Måste råna en bank för att må bra. Måste dra in till stan för att sno en gran. Kanske kidnappa ett barn. Punk har inga pengar. Springer runt här i skogens ängar. Finns det några dängar? Fältskyltarna. Oh yeah. Bygga din egna sängar. Är det behind the scenes? Ja. Nu.